De här vilda glädjescenerna utspelade sig i ett omklädningsrum i Vittsjö under söndagen. Havet med guldhattar är Linköpings spelare som precis har blivit svenska mästare. Men det var en nervös väntan. Efter att Linköping hade gjort sitt och vunnit med 2-0 mot Vittsjö krävdes att jagande Rosengård skulle tappa poäng hemma mot Eskilstuna. Och när slutsignalen ljöd på Malmö IP exploderade Linköpingsspelarna i eufori. Jag vet inte riktigt vad jag ska säga där. Vi har väntat på det här så jävla länge. Förlåt att jag sa, men det känns så himla roligt verkligen. Med två omgångar kvar av Damallsvenskan har Linköping alltså avgjort. Det är klubbens blott andra SM-guld och stor del i segern har den danska superstjärnan Pernille Harder, som i år har noterats för 18 mål. Jag har hela tiden trott på det. Vi har spelat så bra. Men när vi vann mot Rosengård här på hemmaplan så var det verkligen nära. Totaldominansen för de dansande guldhattarna är rätt talande. Linköpings FC har inte förlorat en enda match under säsongen och bara spelat två oavgjorda. Svenska mästare 2016 är Linköpings damer.